Då står jag här med Elina Öhman från Älvsbyns MS och det står någonting på din mössa. Kan du berätta vad det står? Ja, jag har idag vunnit för andra året i rad World Cup för damerna. Och då kommer en så här bra sportfråga. Hur känns det just nu? Det känns jättebra. Jag är jätteglad. Och det, ja, så stort faktiskt det känns. För det är ju på hemmaplan dessutom. Ja, precis. Det är ju en liten speciell känsla att få köra för hemmapublik och hemmaplan. Så ja, det var kul att få sluta så här. Påverkar det någonting du känner av där ute på banan? Nej, så jag försökte göra det till en positiv grej istället. Och, så att det inte påverkar så. Bör du inte känna att publiken säger ja, ja, hej Elina? Jo, alltså de har ju påverkat på ett positivt sätt. Ja. Ja. Kan du berätta lite? Nu har vi körde tidskval först här nu på morgonen och sen körde ni en final då. Mm. Ja, då började jag med tidskval och jag fick ändå en bra tid. Jag var första tid där och sen var det ju en lång väntan till finalen. Det kändes väldigt, väldigt länge, men det, ja, och sen finalen fick jag en jättebra start faktiskt. Jag tänkte ja, vi får se hur starten är så, men det, jag fick en jättebra start. Och sen kunde jag ligga i mitt, eller jag drog upp ett litet tempo från första varven, sen såg jag att jag ökade hela tiden avståndet till tvåan och då började jag sen köra lite försiktigare så jag kände att jag inte skulle göra något misstag och så. Hur kändes banan idag då? Är det släktmiddagarna räddade framöver när det, i och med att det är farbror Thomas som har varit barnchef? Han har gjort ett jättebra jobb, allihopa har gjort ett jättebra jobb. Igår var den lite isig och det har ju varit lite kallt och när de har gjort ett superbra jobb idag var den betydligt bättre än igår faktiskt. Vad återstår på säsongen för dig nu då? Det är SM-finalen som är nu det jag har nästa. Sen får vi se om det blir något mer, men jag tror inte det. Vad gör du när du inte kör snöskoter då? Ja, då är det träning inför snöskoter och ja, det brukar allt kretsar kring skoter. Och vem vill du tacka? Min sambo Petter, hans familj och min familj. Och bröderna Öhmans, Norska Skrämmaskiner, Scott Lyngs som har verkligen gjort ett jättebra jobb. Jag trivs så bra på Lyngsen. Och Scott som har jättefina kläder och alla som har hjälpt mig.